på tavlemattan. Nästa match på plattformen är match nummer 6 och det är plus 90. Robin Larsson, Eskilstuna, Ulf Vinchan i röd hörna och Karl Abrahamsson, Pankras Gym i blå hörna. Välkomna upp på plattformen. Robin och Karl. Robin i röd hörna och Karl i blå hörna. Och röd vann på B-mattan och det var Rohan Irmark från Västerås Steinhult. Och det var herrar juniors minus 65. Nästa tävlande på B-plattformen, det är match nummer 5. Det är damer junior minus 60. Marichal Salam i röd hörna, Amar Freestyle och i blå hörna Felicia Dyberg från Stockholm Motionsinstitut. Varsågoda upp på B-mattan. Maria Sam och Felicia. Då tackar vi Mariam El Said på tavlemattan.